Ja, då har vi samlats här för att se på Olle Bertlings verk. Olle Bertling, som jag kände rätt väl och vars verk jag värderar mycket högt. Jag skrev en färglära för ett antal år sedan. Och där är det två konstnärer som jag tar upp, två svenskar bland Matisse och de andra. De svenskarna, den ene är Olle Bertling och den andra är Erik Olsson. Jag kan titta på den där. Min kontakt med Olle går tillbaka rätt långt i tiden. Våren 62 var jag i Paris och då ställde han ut på galleri Denise René och jag såg utställningen där och var både imponerad och konfunderad. Det var ju rätt nytt för mig då. Senare kom jag att ta kontakt med honom på ett rätt speciellt sätt. Jag läste estetik i Uppsala och en av hans ivriga tillskyndare var Teddy Brunius. Jag hade en utställning på Västmanlands Dala Nation och då släpade Teddy med sig Olle dit. Vi fick en god kontakt och sen bad han mig komma och hälsa på i hans lägenhet på Kommendörsgatan. Hans lägenhet som också var ateljén. En ateljé som ju var inrymd i vad som hade varit salongen i en större våning. Där bodde han med sin hustru Lisa. Vi upprätthöll den där kontakten. Sen blev jag tillfrågad, man hade byggt ett nytt nationshus i Uppsala, ritat av Alvar Aalto. Man skulle ha konstnärlig utsmyckning. Man hade fått 10 000 kronor av Kopparbergs läns landsting för att köpa en målning. Och då blev jag tillfrågad vad man skulle köpa. Då sa jag, ett modernt hus, som ni känner till, det där fantastiska huset av Aalto, så bör det finnas också modern konst. Så att vi åkte ner en delegation till hans ateljélägenhet och valde ut en målning för 10 000. Och den är de väldigt glada åt att de har idag. De har dessutom satt den ganska högt i salen så att studenterna kan ju kasta öl och ja, ni vet hur det kan gå till. Så att den sitter på en försvarlig höjd så att den är skyddad. Och det är en sån där typisk Bertling liggande format. Ja, vad ska jag mer säga om mina kontakter med honom? De är ju roliga, kom ihåg. Jag skrev den där boken, jag gjorde också den sista intervjun med honom strax innan han dog. Han föddes 1911 och dog 81. Han hann inte fylla 70 år. Och den där intervjun gjorde jag därför att det gavs ut ett specialnummer av en tidskrift som Sune Nordgren gav ut. Och den hette konkret Kaleidoskop. Tidskriften heter Kaleidoskop. Och där finns alltså den sista intervjun med Olle. Där han uttalade sig ibland med lite rallarsvingar. Så kunde det vara. Han var en rätt färgstark person. Jag minns att Teddy karaktäriserade honom en gång som en blandning av De Gaulle och Nalle Puh. Det träffade ganska bra. Det fanns en viss naivitet hos honom som var förtjusande på sitt sätt. Jag minns speciellt en gång han skulle ställa ut på Norrköpings konstmuseum och han hade ju inte bil. Han körde nog inte bil, men han åkte motorcykel i yngre dagar. Jag kommer till det. Och då skulle vi åka dit, Olle och jag, hans hustru Lisa och min son Petter som då var 5 år. Och Petter och Lisa placerades i baksätet. Där satt de och räknade motorcyklar. För att de hade alltså haft en motorcykel i yngre dagar. När de båda var hade träffats ganska nyligen på den bank där Olle arbetade. Han var ju bankman till en början. Och vi åkte då ner och det var naturligtvis lunchuppehåll på Trosa stadshotell och sen fortsatte vi ner till Norrköping. Och
det där var väl nästan i början av det här att det började bli, gå bra för honom i Sverige. För att han var ju inte särskilt uppskattad. Han var ju en outsider. Han hade ju inte gått den här vanliga konstutbildningen. Han hade inte gått på konsthögskolan. Och han berättade någon gång att han hade varit på någon tillställning och skulle hälsa på Åtesköld, som då var sån här höjdare inom konstvärlden, och räckte fram sin hand, men det kom ingen hand till mötes. Ganska obehagligt. Sånt där kunde han möta. Och han fick utstå angrepp från olika håll. Den här utsmyckningen i ett av Hötorgshusen som ni kanske har sett, den häcklades. Och, fast det fanns alltid folk som tyckte om det här. Jag minns lite överraskande kanske att Birgitta Trotzig tog det här i försvar. Yttrandefriheten, som hon kallade det, i pressen. Så att, det har blåst lite sådär kring honom. Men de sista åren var ju väldigt lyckosamma även i Sverige. Men han insåg ju att det här var ett för litet land, för trångt och för efterblivet, så att han ställde ut utomlands. Paris. Jag nämnde att jag såg hans utställning hos Denise René 61. Han ställde ut i New York och på annat håll. Så att han fick en uppmärksamhet utomlands, och kanske mer än många andra svenska konstnärer. Och det bidragande till det är ju hans alldeles speciella formspråk. Alltså han kom ju fram till någonting som är unikt. Han började som lite, han sneglade på andra konstnärer helt enkelt. Han tog intryck av Matisse och lite Picasso och sådär. Sen tog han ledigt från banken och åkte till Paris och studerade för André Lhote. André Lhote tyckte inte om att han hade svarta linjer som avgränsade figurerna. Så då bytte han och studerade för Léger. Och Léger gillar ju de svarta linjerna. Och de svarta linjerna har ju alltid funnits hos Bertling, även senare. Men det som verkligen fick betydelse för honom, det var en fransman som heter Auguste Herbin, som då var en lite äldre herre som hade gått igenom den sedvanliga utvecklingen, varit neoimpressionist och nyrealist, och nu arbetade geometriskt med klara färger och former sådär. Och han blev lite av en mentor för Olle Bertling. Och Olle såg till att göra en utställning i Stockholm 1950, tror jag det var, på dåvarande galleri Brinken. Ingenting såldes, men Olle tyckte att någonting borde liksom finnas kvar efter det där äventyret, så att han ville skänka en bild till det som då så småningom blev Moderna Museet. Och han fick kämpa rätt mycket för att de skulle ta emot den. Men den finns på plats nu. Han tog intryck av Herbin, men gick vidare. Herbin är alltid inom bildramarna. Bertling går utanför. Det finns någon lite tidig bild där uppe ovanför öppna spisen som visar ett steg på vägen. Annars är det här är målningar eller bilder som är från 60-talet, 50- och 60-talet. Och vad han gör, det är att han låter bildrummet gå utanför bildens ramar, så att det är liksom avhugget. En bild kommer aldrig, en triangel fullbordas inte, utan är avhuggen. Och det innebär ju att bildrummet, det känns som det går utanför. Det där är någonting som tilltar allt mer med stigande ålder. I de där stora bladen som hänger här kan man se hur han blir djärvare och djärvare, både i färghållning och i att ta ut de där svängarna. Och hans färger är ju helt
icke-föreställande. Det ska inte associera till vegetation, till himmelhav eller någonting sånt där, utan det ska vara ren färg. Och han har de här spröjsarna som ligger, de här svarta linjerna som ligger och avgränsar färgerna, så att det inte ska bli några sådana här subtila överklivningar alla Albers eller Kanderara eller något sånt, utan det är väldigt strikt, så det kan bli en viss efterbildseffekt just i kanterna mellan färgerna och de där linjerna, så märker man att det liksom spetsas till lite grann. Ja, vad ska man mer säga? Konstiga färger och konstiga former. Och den här indelningen som är, alltså, jag förstår ju att man när det här var nytt var ganska konfunderad. Vi har ju det här sjätte sinnet, det kinestetiska, som handlar om hur vi orienterar oss horisontellt och vertikalt. Det här är ju konstiga bilder. Man liksom vill luta man ser en bild så lutar man sig i den riktningen. Det är någonting helt annat och nytt. Och det är det som är, tycker jag, väldigt unikt. Alltså det, jag har svårt att tänka mig att han skulle kunna få någon efterföljare, för att han har spelat sig ut i ett hörn på något sätt. Eller, jag vill inte säga hörn. Han talade ju själv om öppen form. Han skulle tycka väldigt illa om att han spelar in sig i ett hörn. Men alltså, han har kommit på någonting som är väldigt svårt att efterlikna. Det vore löjligt om någon skulle försöka. Och det är väldigt bra betyg. En konstnär som av alla de tusentals konstnärer som finns, så gör han någonting som ingen annan kan göra utan att det känns knepigt. Ja, nej, men jag tror att Olle Bertling, han är en klassiker idag, men vägen dit var ju inte helt enkel. Och jag ska bara säga avslutningsvis, det var någon som frågade, det står ju två årtal under här, 55, 68. 68, det var det år då han tryckte, i det här fallet, den här sviten av blad. 55, det var då originalet gjordes. Så där har vi det. Så att det här är, ja. Hur ser Bertling vitt ut? Bertling vitt är väl närmast åt det här hållet. Det är ju inte vitt, va? Men det är den här grönaktiga färgen. Jag tror att det är en bild som inte är med här i portföljen, den här kända Don Sionés, som har svarta prickar. Och de ligger mot Bertling vitt. Och då får man fantastiskt fina efterbilder i vitt som då avtecknar sig mot den där grönaktiga. Så där är också en bit som är intressant, det här perceptuella, vad han gör med seendet där. Ja, jag vet inte, här kanske räcker, jag kan hålla på länge, men